Ja, aldrig förr har det betalats ut så mycket i inkomstgaranti till riksdagsledamöter som har slutat och inte har fått något nytt jobb. Inkomstgarantin har under lång tid kritiserats för att ge en oskälig trygghet till politiker. En trygghet som vanliga löntagare inte har. Arbetsplats här inne så får man också lite speciella villkor. Man får en inkomstgaranti. Om man till exempel är minst 50 år och har suttit här tillräckligt länge kan man få lön ända fram till pensioneringen, även om man har slutat. Per Rosengren satt i riksdagen för över 5 år sedan. I februari i år fick han en lön från riksdagen på 29 936 kronor. Du får ut över 29 000 i lön i februari. Hur känns det egentligen? Ja, det är väl ganska tryggt. Är det en trygghet som du behöver som inte andra behöver? Ja, vilka då andra? På en vanlig arbetsmarknad? Ja, men jag har inte befunnit mig på en vanlig arbetsmarknad. Utan jag har befunnit mig ganska annorlunda arbetsmarknad i 12 år. Över 63 miljoner kronor betalades förra året ut i inkomstgaranti till 97 före detta riksdagsledamöter, berättar riksdag och departement. Och det är ett rekord. Och många kända namn finns med på listan över de som utnyttjar systemet. Skulle jag vilja så skulle jag kunna avstå från att arbeta resten av mitt liv. Efter förra riksdagsvalet kunde vi på SVT rapportera om hur flitigt detta utnyttjas av de som slutar på riksdagen. Och nu håller en parlamentarisk kommitté på att se över det här systemet. Framförallt är det den generösa lönegarantin till de äldre som har upprört många. Men Per Rosengren försvarar systemet eftersom en gammal riksdagsman helt enkelt inte kan få ett vanligt jobb. Har du fyllt 60 till exempel och suttit i riksdagen 16 eller 20 år, så finns det knappt någon arbetsmarknad för det längre.